Morgonens anfall mot Sochi Adler var mycket lyckat. Flygbasen åtog sig stora skador och vi förväntar oss att flygbasen är ur funktion i åtminstone några dagar till. Även när den återkommer i stridslinjen så kan vi förvänta oss att kapaciteten är minskad avsevärt. Ryskt flyg kommer nu behöva flyga från flygbaser som ligger längre bort, vilket är fördelaktigt. Vi befinner oss på konfliktens tredje dag och ryska styrkor fortsätter att mobilisera. Vi misstänker att det här är ett förplanerat anfall innan, jag återupprepar innan, Ivanov-incidenten. Så tror vi att incidenten tvingade dem att agera fortare än de ville, därför att alla deras styrkor var inte redo. Av den anledningen så har vi just nu ett utrymme som vi avser att använda. Vi kommer att gå till mot Apachashia-korridoren. Jag tänker inte försöka uttala det där igen. Och det är mycket viktigt att ryssarna inte kommer längre än deras egna lilla lydstat som har stått Jorgen. Dagens uppdrag kommer att utnyttja information vi har fått via signalspaning. Fienden befinner sig just nu i närheten av Okamshira och Tsukumi och etablerar där logistik och befälsfunktioner. Vi kommer att skicka in en stor anfallsvåg där vi försöker svepa undan fiendens jaktflyg. Sedan så kommer Viggens att flyga in och anfalla fiendens befälsstruktur med BK-90. Vi har identifierat en C2-plats som vi misstänker har stort värde för fienden. Och om den här slås ut så kommer vi fördröja fiendens avancemang in i Jorgen ytterligare. Då vi har flera flygplan i luften som kommer att anfalla olika mål, då är vårt time on target window, det vill säga då vi förväntas anfalla, mellan 11.20 och 11.30. Fiendens hot kommer att utgöras av luftvärnsrobotar, luftvärnskanoner, och vi kan också förvänta oss att fienden har jaktflyg i området. Fienden har också väldigt mycket eldrörsluftvärn, framförallt 23 mm. Vi är fria att anfalla alla fientliga måltavlor så fort som det primära målet är nedkämpat. Uppstart! Stolen så vi slipper stå huvudet i glaset. Rearming complete. Tack så mycket. Som ni ser så har mekanikerna dekorerat mitt flygplan lite. Det finns lite tegelmärken på nosen. Och dessutom lite andra detaljer som visar vilka operationer det här planet har deltagit i. Vilket är ett imponerande antal. Jag har också mitt namn under. Planet är från och med nu reserverat för mitt personliga bruk. Vi inväntar. Gott så. Navigering är klar. Tyskarnas tornadoplan är på väg. Jag ser inte riktigt poängen i att köra ut mot plattan riktigt ännu. Jag hoppas den där bilen tycks svänga om, därför att annars så kommer den farligt nära. Så. Tyskarnas tornadoplan är i väg och vi kommer väl förhoppningsvis vara här näst.
to me. Springfield 1-1. Request startup. Det är sent med tanke på att vi redan har startat planet, men... Back to me. Clear for startup. Wind 090 at 3 meters per second. Back to me. Springfield 1-1. Request taxi to runway. Uppfattat Batumi, vi taxar till startbana 3-1. Våra norska F5-or där. Uppfattat, Batumi, Springfield 1-1 startar just nu, bye. Springfield 1-1 är i luften. Rör av på EBK:n och går mot brytpunkt 1. Höga angle of attack just nu. Väg mot brytpunkt 2, vi anger brytpunkt 5 som målbrytpunkt. Vi brinner fortfarande över stora delar av Georgien också. Rotoman är med oss. Allt ser bra ut. Vi befinner oss just nu 10 minuter från vår time on target. Förhoppningsvis borde allting fungera väl. Vi ankommer brytpunkt 3 snart. Vi har... Ja. Vi ankommer snart brytpunkt 3. Vi har 5 minuter till time on target, eller i alla fall vårt anfallsfönster. Vi borde klara oss fint på det. Min enda oro är att ryssarna har lärt sig... Gott så, Nighty! Min enda oro är att ryssarna har lärt sig att vi använder just den här dalen för inflygningen. Vi riskerar att bli lite förutsägbara på det viset. Ja, typiskt. Jag glömde bort den detaljen. Då, vi styr mot B5. Målet är 30 km bort. Full fart! Två anfall efter eget huvud. Contact, enemy defense target, 12 spot, 47.
ställer på 10. Sen så gör vi undan manöver. 2, contact target, 11 o'clock, point 4. 10. Kapslar iväg, jag säger det igen, kapslar är iväg, vi gör undan manöver. Du får fientligt luftvärn. Ser ut som god verkan i målet. Det där kommer nog skapa lite dålig stämning, är jag rädd. Där har vi förödelsen i målområdet. Det känns som att där befälsposteringen kommer ha lite svårt att... Intressant nog så klarade sig tankbilen. Det finns några bepansrade fordon där som klarade sig. Förhoppningsvis befann sig inte befälhavaren i några av dem. Men jag skulle säga att det här anfallet var lyckat. Springfield 1, Stingray. We have contacts inbound to the Sugdini area. Assumed to be a ground attack from their speed and origin. Contact Magic for intercept disabled. The fighter cover is otherwise engaged. Copy, Stingray. We will do our best to intercept. Magic 1-1, Springfield 1-1, request bogey dope. Springfield 1-1, Magic 1-1, clean. Det där hjälpte ju mycket. Tack, Magic. Okej, det är Sugdidi där framme. Vi ropar på Magic och ser om de har... Magic 1-1, Springfield 1-1, request bogey dope. Springfield 1-1, Magic 1-1, clean. Okej, jag undrar vilka källor Stingray har om nu inte Magic ser vad i helvete det är avsett att vi ska skjuta på. Nåväl, vi kör en jaktpatrull här. Vi har relativt gott om bränslen och vi ligger på någonstans runt 50. Men om det vankas luftstrid så kanske vi ska göra oss av med extra tanken. Den är ändå tom, så det finns inte så mycket i den som vi behöver just nu. Rimmar vi om planet för den ändrade vikten. Det verkar som att vi får använda våra ögon på det här. Jag tror att det där är tvåan som kommer få rejoin från vattnet. I alla fall den logiska tanken. Där! Kontakt klockan 1. Vi identifierar och genskjuter. Uppfattat, jag ser en wingman. Johan, du är klar att angripa. Nu jävlar tar vi dem.
koll på bränslestatus. Jag ser dem. 4-6 at 6000 hot. De kommer rakt mot oss. Springfield 1-1 at 1-1 bra 0-3-1-4-5 at 8000 hot. Robotan gick på facklorna men han tappade lasten så vi borde vara okej på det. Hittade han en mål. Magic 1-1 merged. Attack Magic, det... Det känns som att du hade kunnat säga det tidigare. 6000 flanking. Nåväl, förutsätt... Så länge vi stör de här anfallande flygplanen så kommer vi att ligga bra till. Fienden högt upp. Fox 2. Jag borde plockat på några 24 också. Fan! 174 gick också på facklorna. Vi lyckades inte stoppa fiendens attackflyg. Helvete! Springfield 1-1. Vi har inget annat val än att sticka hem. Möjligtvis att vi hittar en närliggande flygplats och laddar om jaktrobotar, men fan vet om flygplanen kommer vara kvar då. Förhoppningsvis lyckades vi störa fiendens aktiviteter tillräckligt mycket för att de inte ska slutföra anfallet i alla fall. Vi går zon 1 härifrån. Stingray, Springfield 1. Vi har genskjutit 4 stycken SU-24-or. Repeterar, SU-25-or. Men vi kunde registrera inga nedskjutningar. Alla robotarna gick mot facklor. Väljer ut ställ och går in för landning. Field 1-1 kvitterar. Field 1-1 Revisher. Mm.
Nåväl, vi slog ut huvudmålet men vi misslyckades med att stoppa Sur-25erna, vilket inte är bra alls. Förhoppningsvis så lyckades vi i alla fall avskräcka dem från att slutföra sitt uppdrag. Jag vet i alla fall att åtminstone en av dem fällde sin last innan den kunde användas. Och det är väl positivt. Springfield 1-1, taxi to parking area. Verkar som tyskarna har stått vår parkeringsplats här. Vi får hoppa ut och ta ett snack med dem om den saken. Nej, britterna var det tydligen. Jag har, ska vi säga, blandade känslor om hur det här uppdraget löpte. Första delen av uppdraget gick helt utmärkt. Tornadoplanen stack iväg och vi stack iväg efter dem. Vi kan öka hastigheten här så att vi får se iväg flygningen. Vi fann oss fort i vad vi skulle göra. Och ja, det finns egentligen inte så mycket att poängtera med inflygningen här. Inflygningen gick helt utmärkt. Vi undvek att bli beskjutna av en lång rad fientliga fordon. Det verkar också som att fienden har lastat in en hel del tungt artilleri som de besköt vissa platser med. Det hade varit väldigt intressant om vi hade befunnit oss nära nedslagsplatsen för det där artilleriet då. Men det är oklart vad ryssarna faktiskt sköt på. Jag skulle väl säga att ryssarna sköt för att skrämmas eller för att imponera eller vad fan som helst. Men de träffade i alla fall ingenting. Vilket var det anses vara vår smala lycka. Och kanske också där anledningen till att de senare skickade in attackflyg istället. Tornadoplanen går rakt på SA8-platsen här och öppnar därmed vägen för oss in på anfallet här. Det finns också luftvärnsställningar här omkring och de skickar också iväg en alarmrobot mot radarn där. Således så befinner sig vi i en bra position. Fiendens luftvärn har slagits ut. Och intressant nog så flyger vi rakt över en fientlig konvoj. De hade kunnat skjuta på oss, men som tur var så passerade vi den snabbt nog. Sedan så har vi då det primära målet här nära Gudara flygplats. Och bomber iväg. Jag tror att bara en av mina bombkapslar tog ut målet. Jag tror att den andra faktiskt missade. Men det är en sån där sak som kommer bli väldigt intressant att notera nu när vi har möjligheten. Så två robotar, eller rätt sagt glidbomber på väg in. Och här sprider de ut sig i subdelarna. De vi dessvärre inte kan se på TacView. Men där ser vi då explosionerna och fiendens position är mycket reducerad. Samtidigt så sticker vi hem på lägsta höjd över vattnet för att undvika fientligt luftvärn och fientlig jakt. Än så länge gick allting bra. Det var dock lite längre fram då vi fick radiomeddelandet om att fientligt attackflyg var på väg in. Det samtalet borde vi få någonstans när vi närmar oss Bullseye.
och utanför Poti. Så Tornadoplanen ligger över oss här. Intressant nog, Vector, fick inte de någon order om att wow, vi flög riktigt nära den där Tornadoplanen. Visserligen på lägre höjd, men i alla fall, vi blir omdirigerade för att anfalla fientliga attackflygplan, 4 stycken Su-25-or. Och Magic hjälper oss inte alls med att hitta dem. Så det blir lite flyga i blindo fram tills dess att vi faktiskt får visuellt på fienden. Fiendens BTR-er skjuter mot oss. Tydligen så finns det här 3 stycken tyska fordon, vilket antagligen var det primära målet för markattacken. Den andra roten bryter av. Vi avfyrar en robot. Fienden viker av och facklorna tar roboten. Vi möter en Su-25 rakt på. Två andra Su-25-or blir distraherade. Vår roteman avfyrar en robot och fäller en av sina BKs. Andra roboten går iväg, men även den går på facklor. Stort jävla misslyckande här, eftersom vi precis har gett Su-25-orna fri tillgång till att anfalla våra markstyrkor. Men Su-25-orna verkar ha blivit lagom distraherade av vårt anfall. Och åtminstone 2 av dem fällde sin last och är därför inte brukbara. Fiendens artilleri öppnar eld igen. Och vi ska se vad Su-25-orna faktiskt har för sig här, om de slutför anfallet eller inte. Det verkar som att Su-25-orna gjorde ett raketanfall, men inte mycket mer än så. De avfyrade sina raketer och stack. Samtidigt som vi då parkerade på Batumi. Så, blandat uppdrag. Det hade kunnat gå mycket bättre. Jag hade helst sett att vi hade skjutit ner fiendens attackflygplan. Eller åtminstone skadat dem något. Istället för att de skulle få en boost av att vi inte lyckades skjuta ner något av dem. Men vi lyckades slå ut fiendens stödjepunkt och det var det viktiga i sammanhanget.